Tja, välkommen till Hjälby, Sven här. Jag ska göra en gourmetsås. Ja, och sen blir det då pasta och lövbiff. Men det är bara såsen jag ska visa, så kommer jag visa att montera ihop. Men jag kan visa köttet som jag kommer använda. De är gjorda på spett. Lövbiff som har legat marinerat. Jag har gjort något liknande en gång tidigare, men de ska köras på optogrill. Så den här gourmetsåsen passar utomordentligt bra till pasta. Det är grönpeppar i den. Jag har satt på plattan. Vi tar lite olivolja faktiskt. Röd paprika som är då tärnad. Ner med den oljan. Japansk soja. Den är ljus. Två matskedar. Höfta. Nummer en. Två. Grönsaksbuljong, fond, en matsked eller en buljongtärning. Så. Oxfond, två matskedar. Och blanda runt. Höj vi tempen lite. Diane. Matsked ungefär. En och en halv deciliter vatten. Vispgrädde en deciliter. Crème fraîche. Ja, en halv sån då. Cirka 2-2,5 deciliter. Kan vi ha den? Ska det här få smälta samman, så puttra en stund, grönpepparn ska i. Grönpeppar. Kan väl vara ungefär 10 sked. Nästan 2. Ska såsen få stå och puttra cirka 10 minuter, sådär lagom. Men under tiden så kan jag alltid koka pasta med såsen koka och så fixa köttet. Vi tar och smakar av såsen. Jo vars. Det här är frivilligt, men en matsked. Jag tycker det behövs. Ge lite djup. Och en härlig sötma. Jag gör ju paprikan också. Ge såsen lite sötma. Och så smaka av. Jo vars. En liten stänk till. Och sen ska vi då ha en, ja, kan det vara 50 gram Philadelphiaost. Kommer reda såsen lite grann. Så nu får det koka en stund, puttra. Ja, vi måste ju smaka av såsen med salt och peppar. Lite nymalt vitpeppar. Och lite salt. Och smaka av. Klockren. Nu ska jag ta och fixa köttet, men jag återkommer sen när allting är klart och det ska monteras ihop. Köttet, ja, det är färdiggrillat. Pastan har gått klar. Såsen, ja, den är också klar, så vi smakar av den för sista gången innan vi monterar ihop allt. Halleluja. Ja, då är det dags att plejta. Ja, det är fullkorns tagliatelle jag använder mig utav. Lite nyttigare.
så kör vi på grillspettet. Men pinne vill jag inte ha på så den pillar vi väck. Så vi kan ta 1,5 spett så. Och sås. Så tar vi på den här gourmetsåsen med grönpeppar i. Och en liten vippa på toppen. Ja, där har vi den. Här har vi den. Låt mig presentera. Gourmetsås. Jag med lövbiff och tagliatelle. Så vi hugger väl in, vet jag. Det var ett par år sedan jag gjorde den sist. Ursäkta, jag pratade med mat i munnen. Så, det var ett par år sedan jag gjorde den här sist. Ja, men tack för att ni kollar på min kanal. Hoppas verkligen inspirerad med ett litet middagstipp. En god sås som man kan ha till kött. Så ses vi i ett kommande klipp. Får ni ha det. Tja!